Jag ska faktorisera det här uttrycket. Jag tittar efter gemensamma faktorer. 28 det kan jag skriva som 7 gånger 4. Och 21 det är 7 gånger 3. Så jag har en gemensam faktor 7 här som jag kan börja med att lyfta ut. Sen ser jag x uppåt till 3 här, x uppåt till 3 här. Jag kan lyfta ut hela x uppåt till 3, och y uppåt till 4 och y. Så ett y är gemensamt. Och då har jag kvar 4 tillsammans med y uppåt till 3. Sen minus. Här har vi en 3. x uppåt till 3 har jag lyft ut, och y har jag lyft ut så sådär. Det är allt vad som blir kvar. Sen tittar jag och ser i parentesen här. Finns det någon ytterligare faktor som är gemensam för de här båda termerna som jag har missat första svängen när jag faktoriserade? För det är ingenting som säger att man måste hitta största möjliga faktor direkt. Utan man kan ju faktiskt faktorisera i flera steg. Men där har vi svaret.